cykelturer. Men är det bra egentligen att cykla utan cykelhjälm? Nej, säger vi i Fråga doktorn. Det kan få oerhörda konsekvenser. Missa inte det reportaget som kommer lite senare i Fråga doktorn. Och hur blir sommaren som kommer egentligen? Blir det mycket sol och härliga dagar och simturer, hoppas jag på i alla fall? Eller blir det mycket åska och regn? Hur som helst så är det faktiskt så att vädret påverkar din kropp mer än vad du tror. Och ikväll ska du få möta meteorologen här på SVT, Lage Larsson, som är gäst i vårt program. Men först ska det handla om... Inte vågar i håret? Nej, utan vatten i knäna. Mm, det är en helt annan sak. Signaturen Kersti skriver så här. Varför får man vatten i knäna? Det är värst på morgonen, men det blir lite bättre fram på dagen. Och då undrar Kersti, hjälper det om jag dricker mera vatten? Och svarar du? Ja, Kersti, det gör det inte. För det här med vatten i knäna, som man säger, det är egentligen inte vatten. Utan det är ledvätska, ett smörjmedel som vi har i alla leder i kroppen. Och när man får mycket sån vätska i leden, det är det när man har överansträngt den eller den är trött på något sätt eller har skadats helt enkelt. Då vill det här smörjmedlet öka på sig för att underlätta för leden. Så det är en vätska som vi måste ha, men som kan accelerera. Det är alltså ja, så det fungerar. Det bildas mer för att skydda knät, kan man säga. Men det kan bli lite för mycket så att det börjar göra ont i knät. Att det blir så här besvärligt svullet. Den här ledvätskan, den ser inte ut som vatten heller. Utan det ser snarare ut som rapsolja, skulle jag vilja säga. En gul oljesmet som jag verkligen smörjer i leden. Jag undrar ju Kerstin om hon kan dricka mer av vatten, om det kan vara lösning på problemet. Nej, det har ingen betydelse. Utan vad jag kan tänka, du sa att det är besvärligare på morgonen när du vaknar, för att då har du legat och vilat och då är det mer vätska i leden. Men när man är igång så kan det då sjunka undan, alltså att säga att kroppen suger upp eller resorberar den här. Det är alltså en slemsäck som den här fram på knäleden där den här vätskan samlas. Mm. Vad man kan göra när man har såna här problem som ligger kvar under lång tid, alltså kommer smygande och är besvärligt, då kan man ju avvakta och se så att säga att det lugnar ner sig. Man kan behöva en antiinflammatorisk medicinering, alltså som kurer i typ med Ipren eller någonting sådant. Så att det gör att det dämpar alltihopa. Men kommer det plötsligt, alltså man har en artros till exempel, som vi har pratat om mycket förut, eller brosket är trött, då kan man tappa ur ledvätska. Då gör vi på vårdcentral att man sticker in en nål och tappar ur den här ledvätskan för att underlätta så att knät inte hela tiden hamnar i det här bakvattnet av att vara svullet. Mm. Så det finns olika saker att åtgärda det på. Vi får ju en hel del brev om just knäna och många svenskar har problem också med knäna och lederna och sånt där. Mm. Men vad kan man göra för att förebygga att det här händer i kroppen då? Ja, knät är ju det är hela kroppen egentligen som står på belastar knälederna. Och varje gång vi tar en duns eller ett steg så går ju som en stötvåg genom den här leden. Men vad man kan göra, det jag tror att det är var sjätte svensk som har knäproblem egentligen. Var sjätte vuxen svensk har kroniska problem med knät. Och det är ju en ganska komplicerad led som man både kan vrida och böja åt alla håll. Så det är ju väldigt viktigt och att just att kroppen står på, hela kroppen vilar på knäna. Vad man kan göra är det ju naturligtvis motion som jag har pratat om jättemycket. Att se till att den får bra promenader till exempel. Cykling är ju väldigt bra om man... Och om simma. Ja, men cykling just att då belastar du inte knät på samma sätt. Och då har du ju avlastning av tyngden. På tyngden, på sadeln på cykeln. Och sen stavgång är också bra för då underlättar det ju också för... när du går, att du man lyfter lite i knät. Ja. Och dessutom är det här bra, inte bara för musklerna som hjälper till att avlasta knät, utan också brosket mår bra att få vara igång och jobba. Så att vila knäna ska man bara göra när man har akut ont och knät är väldigt svullet, när man absolut inte kan gå på knät. Då är det självklart att man måste vila. Men annars så gäller regeln som jag pratat om förut, att leder och muskler mår bäst av att vara i rörelse. Mm. Nu ska vi till en helt annan del av kroppen. För det nästa brev som har en anonym brevskrivare så handlar det om hemorrojder. Och det står så här, vad är det för något? Vilka är de vanligaste symptomen? Och går det här att påverka genom rätt kost och livsstil? Och när ska man söka läkare? Det var många frågor i ett brev, Gunilla. Mm. Här är ett problem som många tycker är ibland pinsamt att söka doktorn för. Ja, man kanske också tycker att det är ett väldigt banalt problem och just som sagt pinsamt därför att det rör någonting intimt. Någonting som man gör själv, något privat. Men det är så att alla egentligen har benägenhet för att utveckla såna här hemorrojder. För egentligen handlar det om svällvävnad som sitter ovanför slutmuskeln i ändtarmen som är till för att vi ska hålla tätt, att det inte ska läcka ut avföring. Mm. Men har man nu använt ändtarmen och så att säga, haft avföring, några gånger och ibland kanske är hård i magen så krystar man ju och då trycks det här på svällvävnaden ökar i storlek. Och ibland kan det då bli så att det blir sådana kuddar eller bollar där nere som gör att det gör ont, att det börjar blöda, att det börjar klia eller att det börjar
att det känns irriterat helt enkelt. Brevskrivaren undrar ju också om kost och livsstil kan påverka. Stillasittande jobb till exempel diskuteras det mycket om. Och kosten, vad säger du om det? Ja, det är som överhuvudtaget att ha regelbundna vanor. Att motionera håller ju tarmen igång. Och att man försöker sköta magen regelbundet helt enkelt. Kanske inte varje dag, men åtminstone varannan. Så att den inte blir vare sig trög eller för lös. För det här kan då irritera den här svällvävnaden. Mm. Om de har blivit för stora då? Och är uppenbarligen till problem. Hur gör man då med dem? Alltså, egenvård kan man ju alltid gå till en gräns att man kan köpa salvor på apoteket. Det vet apotekspersonalen vilken typ av salvor som kan lindra klådan och också bedöva något när det gör ont. Men man ska inte vänta för länge med att gå till läkare. För till exempel har man blödningar så ska man alltid utreda det varför det blöder, varför det kommer färskt blod när man är på toaletten. Och sen också att när det har gått så långt att man kanske får använda ett finger för att peta tillbaka den här bullen eller hemorröjderna som har åkt ner när man har varit på toaletten. Eller att det till och med inte går att peta tillbaka. Då bör man söka läkare. För då kan man få hjälp att vi dels inspekterar och ser hur det ser ut. Och vi brukar inte själva kanske behandla det här utan se till att en kirurg får hjälpa till. Antingen genom att snurra av hemorröjderna eller att spruta in ett medel som gör att de krymper. Mm. De drar ihop sig. Ja, alltså. Sen finns det någon ny metod som inte jag känner till så bra men som jag har hört talas om. Att man kan då häfta upp hemorröjderna igen. Att man gör det på ett smart sätt så att man har kvar den här bra funktionen med att stoppa läckaget. Att man har kvar den här normala svällvävnadsfunktionen. Mm. Intressant, det kanske vi får anledning att återkomma till. Även nästa brev handlar om liknande problem faktiskt och kommer från Norge. Det står så här: min man har stora problem med någonting som heter analfissur, ett slags sår på ändtarmen. Han är jätteduktig på att sköta sin mage, han äter nyttigt och fiberrikt, men han blir ändå inte av med det här problemet. Det gör mig ont att se att han har såna smärtor att han ibland inte kan sitta ner. Han har fått nitroglycerinkräm av sin läkare, men det lindrar bara en kort stund. Kan man operera sånt här eller måste han fortsätta ha ont hela livet? Undrar med vänliga hilsen från Rosa i Norge. Ja, det är liknande problem, fast ändå inte. Vad säger du? Nej, men Rosa, det är klart att han inte ska ha ont hela livet utav detta. Analfissur, det betyder att man har en spricka i ändtarms, i slutmuskeln precis, alltså i slemhinnan vid slutmuskeln. Och det, som du säger, det här är lite med det att göra med det vi pratade om förut med hemorrojderna, att det blir ett tryck i, alltså av avföringen när man är på toaletten. Och så kan det då spricka när riktigt hård avföring ska passera. Och då kan man ju tänka att man har självspricka eller spricka någon annanstans, att får de inte möjlighet att läka ihop, för jag menar man måste ju gå på toaletten igen och att det här kan bli en ond cirkel. Men själva orsaken till det här kan vara att man har en så pass hög spänning, alltså att slutmuskeln är så pass hårt spänd. Det är i kombination med att man då har trög avföring gör att det här blir än värre. Väldigt jobbigt också. Och det är därför man ibland då använder nitroglycerinkräm som man smörjer på. Därför att det då kan verka muskelavslappnande, att det slappar av den här slutmuskelringen då. Mm. Så det kan vara ett sätt att komma förbi det här. Mm. Jag tänkte på också när man tvättar sig, många människor tvättar sig med väldigt skarpa tvålar i det här området ibland. Är det någonting som kan förvärra? Det är också viktigt att man inte irriterar mer än nödvändigt, utan då alltid använda olja när man tvättar, alltså barnolja eller badolja som gärna är oparfumerad. Därför att tvål torkar ut, vatten torkar ut också, och då gör det här att det felaktiga bakterier kan få växa till så att man får infektioner i den här sprickbildningen också. Så det är inte nyttigt. Men självklart är det så att det här har gått för långt, så att säga, att den här sprickan blir som ett stort kroniskt öppet sår. Självklart får man då gå in. Det finns olika operationsmetoder att göra. Att man helt enkelt får göra snyggare. Man får ta bort det såriga och göra snyggare sårkanter. Mm. Och det här vet du, det är ju särskilda kirurger som kan det här. Då. Mm. Men att absolut inte att man ska behöva ha det här. Det är lätt att det går till kroniska besvär. Så sök läkare, att hon får söka igen och säga att nu har det nog gått för långt. Mm. Rosas man kan få hjälp alltså. Ja, det tycker jag absolut. Bra. Det ska gå även i Norge. Cykelhjälm, är det töntigt och fult? Ja, en del tycker faktiskt det. Och andra säger att det är helt absolut nödvändigt även för vuxna. Sen i januari i år så finns det en ny hjälmlag för små barn, och många vill att det här också ska gälla oss som är stora här i världen. För då skulle många allvarliga skallskador kunna undvikas. Titta bara på exemplet i Anna Wiglers reportage. Thank you.
var ute och cykla i alla fall. Jag skulle träna innan jag skulle jobba på kvällen. Och så skulle cykla dit. Fick min väska in i framhjulet. Det tog tvärstopp. Hamnade på huvudet. Skallbasfraktur. Eller jag hamnade i koma på en gång, heter det. Efter några dagar vaknade han upp. Då delvis förlamad och hörselskadad. Men efter 3 månaders intensiv rehabilitering kunde Jonas komma hem. Men han lider av hjärnskador och en försvagad högerarm där nervfästet slets av. Idag, 1,5 år senare, är han sjukskriven. Och borta är det höga tempot med utmanande sportaktiviteter. Jag tycker det är jobbigt att vara i en stor grupp, umgås, kunna ta in intryck från allting. Jag har svårt att stänga av saker som händer runt om och koncentrera mig bara på en sak. Och i med hörseln så är det ju svårt att uppfatta vad en person säger. Jag tar in allting. Just nu är det egentligen korttidsminnet som är det värsta. Att jag glömmer saker, jag glömmer vad jag pratar om. Jag kan faktiskt svara i telefon när jag lagar mat, för att jag kommer ihåg att jag lagar mat så pass bra, mår jag. Ungefär 30 000 cykelolyckor inträffar varje år och av dem har 1500 skallskador som kräver sjukhusvård. På neurokirurgen på Karolinska sjukhuset i Solna hamnar runt 20 personer årligen som skallskadas allvarligt på grund av cykelolyckor. Det här är då en patient med sånt där subdural hematom, alltså där blödningen ligger på det där sättet då, utanför hjärnan. Och då ser man, här är då från operationen, man ser att näsan är åt det här hållet och nacken är här. Och så får man då ta upp en stor benlucka på det här sättet. Och sen öppnar man hårda hjärnhinnan som hjärnan är omsluten av. Och det ser man här då, den är uppvikt. Och här nere ser man då själva hjärnan. Och här ser ni då allt blodet. Vi har tagit bort blodet som låg här. Men det finns fortfarande blod som ligger in under benkanterna. Och då gäller det att få bort det här blodet och så hitta blödningskällan och få stopp på den. Och sen, för att sen patienten ska kunna återhämta sig. Mm. Och gör man inte den här operationen på den här typen av fall, då dör man alltså. Även om de flesta inte skadas så här allvarligt, får många livslånga men. Personlighetsförändringar, emotionella störningar, koncentrationssvårigheter, nedsatt intellektuell förmåga, en rad dolda handikapp. Majoriteten av de här cykelolyckorna, det är ju folk som är i karriären. Det är folk som är igång och de håller på att ha massa projekt och grejer. Va? Och så plötsligt bara för den här töntolyckan, för det är ju verkligen en töntolycka, va? Så är det slut med det. Va? Och det är störande. Det är singelolyckor som är vanligast, relativt banala. Som att man på väg till jobbet kör på en sten till exempel. Men med långtgående konsekvenser när huvudet slår i backen. Det som är just jobbigt med cykelolyckor eller skallskador vid cykelolyckor, det är att även om antalet cykelolyckor eller skallskador vid cykelolyckor inte är det största problemet vi har, för att det finns andra problem som är större. Men det, problemet här är att det är så otroligt lätt att åtgärda det, nämligen hade de haft en hjälm på sig så vet vi att då hade i alla fall storleksordning 70-75% aldrig kommit hit. Va? Så när jag har cyklat ut i skogen eller så där, eller i naturen, då har jag haft hjälp. Men sen när jag cyklar i stan, då tänker jag att som alla andra, det händer inte mig. Jag hinner ta emot med händerna. Det gör man inte. Det händer mig. Jag fick in min väska i hjulet antagligen. Av någon konstig anledning. Jag hinner inte ta emot med händerna. Jag kommer inte ihåg olyckan. Inte 2 veckor innan heller. En av dem som sett hur ödesdiger en cykelvurpa kan bli är rehabläkaren Per Hamid Gatan. Och han vill att det ska bli lika naturligt med cykelhjälm som att vi tar på skor anpassade till väderlek. Vi förstår sårskador och att aj, det gör ont, men att någonting där inne kan skadas. Vi är vana vid att om vi bryter ett ben till exempel så vet vi att det kan läka och så förhoppningsvis blir man inte halt efteråt. Men att det här organet är en så viktig del utav min kropp och också utav allt det som skapar de förutsättningar till att jag är den människa jag är. Och att detta organ är känsligt, det är de flesta människor inte speciellt medvetna. Man beräknar att risken att få en hjärnskada vid cykelolycka är 8 gånger högre utan hjälm. Och i januari blev det lag på att alla barn i Sverige måste ha cykelhjälm.
konsekvensen om jag skulle släppa min hjärna bara rätt ner i golvet, vad det skulle kunna få. Det här är ju inget statiskt organ. Det är svårt för mig att kanske förstå det perspektivet, men skulle jag släppa min dator från den här höjden till exempel, då skulle folk fatta att nej, den skulle paja. Men det här, att bara om jag ska släppa den från, jag ska inte ens vilja släppa den här modellen för jag är med risk för att den går sönder. Och så tar vi oss själva så mycket för givet. Ja, jag kommer inte ihåg. För Jonas gäller nu att finna en ny väg. Att återgå till ljudteknikerjobbet verkar än så länge avlägset. Men trots allt ser han även positiva effekter av att tvingas stanna upp sin hektiska livsstil. Jag börjar uppskatta livet för andra saker, för vad det är värt. Och det är det stora. Jag har inte ens längtat tillbaka till det sättet, utan jag är ändå 34 år. Jag är glad för allting jag har gjort. Jag har haft ett ganska verksamt liv sedan tonåren. Jaja, minnen. Det ger en del att tänka på. Ja, på med hjälmen alltså. Mm. Det är inget att fuska med. Mm. Om du som vi tyckte att det här reportaget väckte en hel del tankar och funderingar, så får du gärna skriva till doktorn du såg i inslaget, Per Hamid Ghatan, som svarar på dina frågor. Och adressen är den gamla vanliga, nämligen Fråga doktorns hemsida går man in på hos svt.se. Skriv gärna till honom, han svarar på alla brev som kommer dit om just det här, för han är ju rehabspecialist. Ja, nästa brev, Gunilla, handlar om starr, ska vi prata om nu. Det är signaturen Lars som skriver så här. Min gråstarrsoperation blev lyckad om man ser till själva starren, som han skriver. Men det var aldrig något resonemang angående linsens styrka. Jag ser nu väldigt bra på långt håll, men har förstått att jag kunde ha fått en lins som gjorde att jag såg bra på nära håll. Och vilket var fallet för mig innan jag fick starr. Kan man göra om den här operationen och få linser för närseende istället, säger Lars. Vad säger du om det här? Ja, Lars. Lite av lyxproblematik kan man ju tycka att det här är när man har fått tillbaka synen efter att ha haft en grumlig lins. Men det är så här att ögonläkaren utgår ifrån, eller man satsar på att när man sätter in en lins att man ska komma så nära både man ska komma plus minus noll. Det vill säga att det ska gå att se bra på långt och på nära håll. Men det går inte riktigt, för den här linsen som man sätter in, den har en fast styrka och kan inte som de normala linser vi har. De kan ju ändra sig i storlek och så att säga akkommodera till långt och kort avstånd. Så därför måste man nog göra så att man alltid kompletterar med ett par glasögon. Och då utgår man ifrån att de flesta ändå vill kunna vara ute och gå, röra sig, köra bil, alltså utan glasögon, och sen sätta på sig läsglasögon när man sätter sig ner. Så att det blir oftast den styrkan som man riktar in sig på när man väljer styrka på linsen. Men man vill gärna att man ska kunna se så bra. Vanligt alltså, varken vara översynt eller närsynt. Nästa signatur i brevet är Laila, och hon skriver om APC. Det står så här: för 4 år sedan fick jag en blodpropp i stora kroppspulsådern. En utredning visade att jag är APC-resistent. Jag äter nu 2 stycken slags blodförtunnande medel. Vad är egentligen APC-resistens? Och kommer jag alltid att behöva de här blodförtunnande medlen, undrar Laila. Då måste du börja med att reda upp begreppen. Vad är APC? APC-resistens. Alltså det är en särskild förmåga som är ärftlig, eller ett tillstånd som är ärftligt, att man har en ökad benägenhet att blodet levrar sig. Men å andra sidan så löper man ju en mindre risk att få stora blödningar. Och det här har man inte känt till. Det har funnits i många tusen år. Mm. Det är den europeiska rasen, en mutation helt enkelt. Men det är först för kanske ungefär 10 år sedan som det var en forskare eller en läkare i Malmö som kom på det här. I och med att man märker att problemen uppstår då när man utredde kvinnor som fick blodproppar som åt p-piller. Och då såg man att det här fanns då en ökad benägenhet om man hade en APC-resistens man kan få fram genom att ta ett blodprov numera. Mm. Och att man då också, så hade man, kunde man se att det var därför de fick blodproppar. Finns det vissa grupper som måste vara extra uppmärksamma på det här? Ja, eller det är ju släktingar till de som har fått veta då, kanske har fått blodproppar. Och man har ju, när någon har blodproppar, det rör alltså blodproppar i vensystemet, alltså när man får i underbenen eller lungorna, inte sådana här som man får när man får stroke eller hjärtinfarkt, utan blodproppar där blodet klumpar ihop sig på vensidan.
Och om man då har en släkting, man har gjort en utredning. När man får blodproppar så kollar man alltid varför. Mm. Och nu kan man ju även ta det här provet då. Mm. Då ser man, då finns det olika anlag. Man kan ha dubbla anlag och enkla anlag. Men har man inte haft någon propp, då behöver man ingen behandling. Utan då ska man bara ge akt på när man just är gravid. Kanske ska genomgå större operationer. Eller om man ska definitivt undvika att äta vanliga kombinerade p-piller. Mm. Men just det är bara när man måste ha blodförtunnande medel om man har haft. Att man liksom har... Det här har gett sig till känna på detta sättet och då måste man förebygga. Så det som Laila skriver då, hon måste äta det här? Ja, det kommer hon behöva göra. Nästa brev kommer från Folke i Örebro som skriver så här. För ett tiotal år sedan fick min hustru en svår lunginflammation med hög och långvarig feber. Och det bedömdes som papegojsjuka. Är fågelinfluensan och papegojsjukan samma sak? Och är hon i så fall skyddad om en eventuell epidemi skulle komma? Nej, det är hon inte, därför att det här är två helt skilda saker. Papegojsjuka eller fågelsjuka, det är en sjuka som är orsakad av en bakterie i klamydia-släktet. Så den här kan då ge väldigt svår lunginflammation, men det är bakteriellt. Man får det här från, det kanske utsöndras från fåglarnas avföring eller att det sitter i sekret, att de har hostat, att det är sekret från fågeln sitter i fjäderdräkten och som de då flaxar ifrån. Så papegoja, det är just för att det... Det man ser från fjäder. Ja, fjäderfe. Men det kan också vara vilda fåglar som bär på den här smittan. Så det är där man ska då, så att säga, vi har pratat om det här lite tidigare, att det kan man ge akt på då, att inte vara för mycket och hålla på och vifta i gamla fågelbord och sådana saker. Därför att det är då man kan suga i sig det här och få den här smittan. Man kan även få det om man går in i en djuraffär. Alltså om man har otur och det finns en smittad fågel, det kan man inte alltid veta innan. Mm. Men det här behandlas med antibiotika, så då är man frisk, men man är inte skyddad. Man kan få det här igen och man kan också få fågelinfluensa, för det är ett virus. Mm. Och det har vi pratat mycket om i programmet, att det här finns ju ännu så länge ingen bot, men det finns någonting som man kan försöka förebygga och man kan försöka dämpa. Men det är två helt skilda saker. Mm. Folkets hustru har inget automatiskt skydd där. Nej. Nu ska det handla om formgivning och design, för idéer är till att förverkligas. Det kunde vara ett motto som designers skulle kunna göra till sitt, faktiskt, speciellt industridesigner. För nästan allting inom medicin och handikappområdet är just designat. Nu ska vi hälsa på ett par industridesigners. Det är vår reporter Sten Svartling som har tittat närmare på vad det är på gång på det här kreativa området. De sitter med en utmaning. Synskadade behöver få fler hjälpmedel så de kan komma ut mera. På stan till exempel. Det går upp ett ljus. Nu har han det. Det måste gå att göra en elektronisk blindkäpp. Ja, det måste testas. Du behöver sätta dig in i problemet. Du behöver få fram fakta. Och redan där så är vi ute i den världen och tittar. Hur lever de människorna som ska använda det som vi i slutändan ska få fram? Vad finns det för andra saker idag som är lika eller kanske olika? Nu är skapandet igång. Det är som ett kraftpaket har satts i rörelse. Ett team med olika experter, bland andra ergonomer, ingenjörer, beteendevetare, industridesigners, träffas. Diskuterar, stöter och blöter, förkastar och lägger fram nytt. Det är kreativ loop kan man säga som man kommer in i. Där vi bidrar väldigt mycket till att snabbt kunna visualisera idéer. Ta fram modeller, både i datorn och i verkligheten. Låta de här personerna i projekten se, så att säga, konkretiseringen av de tankar man har. Och då får man en feedback, då kommer det nya idéer. Så snurrar man runt så i ett utbyte mellan alla. Och resultatet, det kanske ser ut så här. Det är en hjulförsedd käpp som med hjälp av att svänga hjulet kan ledsaga en synskadad förbi hinder och längs gator och torg och hjälpa den synskadade att hitta dit den ska. Det bygger på väldigt avancerad teknik som kanske inte ens finns färdigutvecklad idag. Artificiell intelligens kallar man ett programmeringssätt som gör att datorn eller roboten, som man i det här fallet kan kalla den, kan förstå och lära sig sin omgivning och utvecklas och bli klokare och klokare. Och med hjälp av synintryck, hjälpa den synskadade. Spännande, men än är det tyvärr
långt till dess det här är verklighet, kanske 10-15 år. Men idéer är till för att förverkligas. Och många idéer är redan i fullt bruk, till exempel den här. Det finns barn som inte växer som man förväntar sig. Och då finns den här injektionssprutan för tillväxthormon. Det finns en nåldöljare som döljer nålen så att det ska vara lite mindre skrämmande den här proceduren. Man ställer in dosen och man tar det i benet. Man kan till och med ta genom kläder faktiskt. Och det som är speciellt med den här är att man kan anpassa den efter tycke och smak, rent utseendemässigt. Man kan alltså ta loss det här skalet. Sätta på ett annat. Katter var roligare. Det är mitt favoritdjur. Så har man en grön fin penna istället. Så det är roligt. Man får någonting som man faktiskt kan vara stolt över och visa upp till sina kompisar. Man slipper skämmas för det. Ja, barn är en viktig grupp för de industridesigners som vi besöker. Och när en produkt utvecklas, i det här fallet en astmaanalysator, är det viktigt att vara med och till och med filma när de som ska använda produkten testar hur den fungerar. Med den här mäter man om man har astma eller inte. Och med den här så kan man ta rätt dos. Den skiljer sig från alla andra instrument i och med att den faktiskt mäter om man har en inflammation i lungorna. Och den är väldigt lätthanterlig. Femåringar har inga problem att ha den här hemma och klara av att hantera den. Och i synnerhet om man hittar astma tidigt så kan man faktiskt se till att man inte utvecklar en allvarlig astma. Många prylar blir det och kreativiteten flödar. Gamla har svårt att gå ut när det är halt. Och broddar är väl bra, men de ska kopplas på och av, bök och stök. Det måste gå att förbättra. Tanken är att med den här skon så ska halkskyddet vara inbyggt och ständigt vara på plats. Och det man gör med den här skon är att man slår hälen respektive tån mot ett objekt, en vägg eller marken. Och då rör sig en skiva inuti sulan som får de här metalldobbarna att sticka ut eller in. Och då kan man på ett smidigt sätt byta från inomhus till utomhusläge. Ja, visst är idéer till för att förverkligas. Ja, jag vet vad jag önskar mig av den kommande sommaren. Jag önskar mig mycket sol och ljumma vindar och så då och då ett stilla regn. Och anledningen till att jag berättar det är att jag ska hälsa välkommen till Lage Larsson, meteorolog. Hjärtligt välkommen hit. Tack så mycket. Välkänt ansikte på SVT. Nu ska du och jag prata kropp och väderlek lite grann ett tag, tänkte jag. Ja. Men om jag börjar med dig, för jag är lite nyfiken på dig, Lage, så vet jag att en gång i tiden så rodde du till skolskjutsen från Kristinehamns skärgård för att komma till din skola och sånt där. Ja. Du är en riktig skärgårdspojke och båtar har varit ditt liv och allt det där. Men när bestämde du dig för att bli meteorolog? Ja, jag vet precis när jag gjorde det. Jag satt på tåget med en kompis. Jag skulle iväg mina första dagar för att göra lumpen i Nyköping. Och hade inte bestämt mig riktigt för vad jag skulle bli överhuvudtaget. Jag satt och pratade. Han hade sökt då till flygutbildning. Och då tänkte jag, det kanske man kan göra. Men det har jag varit inne på lite grann innan. Ja, så hade han en broschyr där över försvaret, så tittade jag. Men jag ville inte plugga så mycket. Jag kände inte för att börja läsa och så vidare. Typ meteorolog, utbildning i försvaret. Det kan väl se bra ut. Ja. Så då sökte jag där och sen så rullade det på. Men det vart ju rätt mycket studier ändå. Det vart det i och för sig. Men det var precis den gången. Jag tror det var Katrineholmen och sånt där. Mm. Men i din barndom där i Kristinehamn när du var liten och sånt där. Märkte du att människorna runt omkring dig någon gång pratade om vädret och hur det påverkade kroppen och sådär? Nej, inte så där direkt, det vill jag inte påstå, men vi levde ju väldigt nära. Mina föräldrar tog ju med mig och min bror ut i skärgården när vi var hur små som helst. Och sen bodde vi under några år också ute i skärgården. Och det är det jag har nämnt, att jag hade en egen eka som jag fick ro över till skjutsen in. Och det skrattar nästan barnbarnen åt nu, att man kan ro till skolan. Mm.
Det är anledningen till att jag har läst en väldigt intressant bok här som handlar just om hur vädret påverkar vår hälsa. Vad tror du att det beror på att vi är så otroligt intresserade av att prata väder, vi svenskar? Ja, jag vet inte. Jag tror att många pratar väder. Men i och för sig, man kan ju, om du skulle bo i Sahara så tror jag inte det är så intressant att prata väder. För det är ungefär ett och samma väder. Ja. Det är två årstider i stort sett man har. Men vi har så växlingsrikt väder. Vi har årstiderna som styr oss väldigt. Och vi har mörkret och så kommer ljuset. Och då lever vi upp på ett helt annat sätt. Så att vi lever ju med rytmen på ett helt annat sätt. Och tillbaka i bondesamhället, då var vi ju helt avhålls. Det hade en otrolig betydelse hur vädret var, både för hur vi skulle leva med skörden och allting sånt där. Så att jag tror att på den platsen vi bor och det vädret, så blir det automatiskt på det viset. Mm. Men det har också kommit en hel del ny forskning. Man vill veta mer om det här sambandet mellan hur vi mår i kroppen och hur det ser ut på himlen faktiskt. Ja, runt om i världen så börjar man mer och mer att prata om något som heter biometeorologi eller bioklimatologi. Forskning är väl, ska man väl akta sig för att kalla det för än så länge. Men det görs försök att se de här sambanden som människor alltid har pratat om, att man känner av. Mm. Men hitta sambanden, det är väl inte lättast alla gånger, men det görs försök, det är det. Jag tänker på såna här grejer. Många säger att lag är vädertå och man har gikt och man får huvudvärk när det ska börja åska och såna här saker. Ringer människor till dig och berättar om såna här grejer och frågar vad är det som händer i atmosfären just nu? Ja, kanske inte så mycket nu när jag är på tv, men vi jobbar ju i radion ett tag nu från Berga. Då var det många som kände oss som vänner och bekanta på ett annat sätt och många som ringde och frågade om såna här saker. Vi kunde ju inte svara på något. Vi meteorologer kan ju inte mycket om det. Vi har aldrig haft någonting sånt här i våra utbildningar. Men nog har många pratat om det och kommer med frågor. Vad tror du? Och tror att det här kan? För de man pratar med, man märker ju att de har ont i knäna. Och de har ont i huvudet. Och det är nog inte bara att de hittar på, utan de känner den är påverkande. Mm. Du, jag tänker på samerna. De säger ju att det finns 8 årstider, gör de. Och vi vanliga dödliga, vi säger att det finns 4 årstider. Men du hävdar bestämt att det finns 7 årstider som påverkar oss. Hur menar du då? Ja, du kanske du tänker på en bok som handlar om skärgårdsväder som jag gjorde tillsammans med Jeppe. Och då, när vi skulle göra den här boken så visste vi inte riktigt att vi skulle lägga upp den. Hans bilder bär ju genom hela det här. Och när vi la upp dem och försökte styra upp vädret, då blev det 7 högar. Mm. För jag tycker att våren, den kan man dela upp i par delar. Hösten kan man dela upp i ett par delar. Så det är för stereotyp med 4 delar. Vädret är så växlingsrikt och går i nästan i 7 takt tycker jag i alla fall. Mm. Men vi missar en takt och det är vintern för samerna. Och jag förstår att de har mera vinterväder än vad vi har. Det är som eskimoerna som har hur många ord som helst för snö till exempel. Ja, ja. Det beror väl på var man bor kanske. Mm. Påverkas du själv någonsin av olika slags väderlek? Jag vet inte det, men jag är en typisk vår- och sommarmänniska. Jag lever upp och jag njuter av sommaren på alla sätt och vis. Och ljuset påverkar mig otroligt mycket. Jag tycker om att åka skidor och tyckte om vintern. Men mindre och mindre, och när jag kommer fram emot hösten, jag blir inte deprimerad, men jag tycker att nu är den långa, mörka perioden. Så ljuset påverkar mig väldigt mycket. Mm, vad skönt. Du, jag tänker på åskväder och huvudvärk. Det tycker jag har märkt av nära anhöriga som jag har, att det är någonting som hör ihop. Vad är det som händer i atmosfären när det blir åska? Kan du förklara det enkelt för oss som inte kan något? Ja, vad som sker i atmosfären, enkelt är väl svårt. Men den här kopplingen först och främst, hur människor känner av, den är ju väldigt svår att hitta. Det görs många olika försök i och för sig. Men det finns ju rätt många människor som redan när de vaknar upp på morgonen, trots att det är helt klart på himlen, så har de en oro i kroppen. De mår inte bra. Det behöver inte vara huvudvärk, men det är ett allmänt känsla att de mår inte bra. Och kan ofta säga att jag undrar om det inte ska bli åska framåt eftermiddagen. Mm. Och då har ju åskan den väderrytmen att det är ofta fint väder på morgonen. Sen växer stackmånen och så övergår de med kraftigare åskmånen och så drar det hela igång. Mm. Och visst, det är lufttrycksförändringar just i samband med det här. Men om de är så stora så att det påverkar oss, det är väl lite svårt att tro. Men det byggs ju också upp en elektromagnetiska krafter i samband med ett åskväder. Långt innan så sprider sig den här elektromagnetismen i atmosfären. Och det kan man höra i form i radio eller ligger och sprakar. Mm. Mm. Och sen när det närmar sig månet, då byggs den här spänningen upp ännu mer. Och just i samband med åskuladdningen så får man i ett kanalsystem inunder
en väldigt kraftig ionisation. Mm. Och det är det man tittar på mycket nu. Mm. Man är inne på att titta på hur joner påverkar människor. För det är ju så här att en jon, det är för mycket elektroner eller för lite elektroner. Och i och med att man då får en elektrisk påverkan och det blåser, så slits de loss och de går ihop. Mm. Och det är att man höjer både positiva och negativa joner. Och där tror man sig ha hittat ett samband. Att negativa joner är välbefinnande. Hur det här kopplas över mot kroppen, mm, det vet vi inte. Och de positiva jonerna innebär ofta att man mår dåligt. Olust, mm, ja. Så det är, ja, det är så, som det är den stora. Sen är det ju en rädsla. Ja. Naturligtvis, ja, många har ju kanske åskrädda, upplevt, mm, någonting. Mm. Är åskrädda beroende på det? Eller brukar man rädsla, en ångest som kommer av det? Så det är nog en kombination av många olika saker. Mm. Men att folk påverkas av åska, det är ju odiskutabelt. Mm. Det är så mycket spännande saker som Lager berättar om. Och du som är lite mer intresserad av hur det här med vädret påverkar vår hälsa. Jag har kikat lite i den här boken som heter just Hur vädret påverkar din hälsa av Manfred Kaiser. Där står det mycket matnyttigt att läsa. Till sist så måste jag ju fråga dig. Jag som är gammal simmare, jag vill ju bada. Så jag vill ha varmt och jag vill ha lite regn då och då för trädgårdslanden. Och en klarblå himmel i sommar. Kan du nu utlova detta? Eller hur vill du ha den själv? Ja, tänkte en som kunde det. Det görs ju försök, ja, nu att kunna spå in den här i framtiden. Tysken som alltid, ja, visar. Ja. Ja, jag ska inte säga vad jag tycker, mm, om det. Nej, vi tar ett annat program. Ja. Men vad ska du själv ha sommar då? Hur jag skulle vilja ha en sommar? Ja, jag tycker om en varm, fint. Jag gillar värmen. Så att det är inte som alla andra tycker om en riktigt fin sommar. Sen måste man ju tänka på de som har växter och lite sånt här också. Va? Men en typisk sommar med normala, fina, härliga temperaturer och växlande molning. Och sjöbrisen är som vi har mycket i skärgården. Eftersom du seglar, ja, också. Ja, och du pratar om att bada. Då är det ju faktiskt att får man en sjöbrissituation, då skavlar man av all varmt, fint ytvatten och så åker det in i vikarna som står öppna ut mot havet. Så då hittar man de här riktigt ljumma, fina vikarna på ett helt annat sätt än annars. Åh, härligt. Vi håller tummarna, du och jag, Lage. Ja, det gör vi. Tack så hemskt mycket för att du kom till Fråga doktor. Tack så mycket. Det där är en man i min smak. Det handlar om sol och sommar och simning och segling. Allt härligt. Mm. Lite sånt där önskar jag mig till sommar. Vad säger du? Gud vad det ska bli skönt med sommar. Ja, härligt. Du, vi får ju så mycket frågor hit till Fråga doktorn och det är jättekul. Nästa fråga kommer dock på videoband. Hej, jag heter Ingvar. Jag vill fråga om något som man kan kalla hjärtrusning, alltså när hjärtat bankar på i onormal hastighet. Om orsakerna, om det kan finnas något läkemedel som hjälper, behandlingar i övrigt. Ja, det är du som ska svara på det. Ja, orsakerna. Självklart kan det kännas väldigt obehagligt när hjärtat rusar iväg, men i de allra flesta fall så är det ofarligt. Det kan ju komma till exempel av att man har sovit för lite, att man har druckit för mycket kaffe eller alkohol eller rökt eller någonting sådant. Stress är ju jättevanligt att det här utlöser att hjärtat rusar på. Men normalt är det ju så att hjärtmuskeln sitter i särskilda att pulsområden med impulser som styr hjärtats rytm när det ska pumpa så att säga. Mm. Och det här kan ju vara så att det finns extra banor, det finns lite varianter, ibland kan det vara lite glapp i ledningarna. Och det här som sagt behöver inte vara något farligt, men man kan kontrollera och se vad det är för typ av rytmrubbning eller extra slag eller så att det inte är något farligt och få det bekräftat. Och det kan man göra genom att ta ett EKG antingen i vila när man inte har hjärtat rusande eller när det här just pågår, om det är så att det kommer flera gånger och man inte har någon för riktig förklaring till det. Och då kan det i vissa fall vara aktuellt med någon form av läkemedel för att lugna ner hjärtat. Men det är alltså bra att se till orsakerna som vi började med. Det kan ju vara så att det kan ibland vara rubbningar i saltbalansen och sådana saker också, men då är man oftast sjuk på annat sätt, att man känner av att man inte riktigt hänger med. Mm. Men du, sådana här saker som livsmedel av olika sorter och naturläkemedel, det pågår ju väldiga diskussioner om att det påverkar hjärtat lite grann. Mm. Vad säger du om det? Ja, vissa uppiggande saker kan ibland, eventuellt om man tar för mycket kanske, så skulle det ju kunna dra iväg då. Men som jag sa så är det mest då att vad jag tänker på är ju kaffe och sådana här vanliga saker, eller alkohol, eller när man har druckit alkohol dagen innan, alltså någonting sånt. Men som sagt, jag tror mest att det beror på stress och sömnbrist som är de stora faktorerna. Nästa fråga ska handla om någonting som är faktiskt ett typiskt kvinnligt problem. Hej, jag heter Pia Ristola Bendel och jag undrar om struma är ärftligt. En kort fråga. Ja. Struma, det betyder ju att sköldkörteln som sitter här
att den är förstorad. Och sen säger det ingenting egentligen om att den gör för mycket ämnesomsättningshormon, sköldkörtelhormon, eller om den gör för lite, eller om det inte märks alls. Utan struma i sig betyder bara att den är förstorad. Och svaret på frågan är att ja, det finns ärftliga faktorer som spelar in. Och många gånger så går det på kvinnliga sidan i släkten. På spinnsidan, som man säger. På spinnsidan, ja, på kvinnliga sidan. Och det är alltså 4 av 5 kvinnor, alltså fyra av fem är kvinnor som har problem med sköldkörteln. Mm. Och det kan också vara så när man ärver det här, att det kan vara så att om det är så att ens moder har haft någon typ av förändring i sköldkörteln, så är det inte alls säkert att det är den typen av förändring man ärver. Och sen är det inte heller säkert att man får några bekymmer alls. Mm. Så att det här kan man inte säkert veta då. Men visst finns det en ärftlig faktor i det här. Mm. Visst är det så. Mm. Nästa måndag är vi tillbaka precis som vanligt här i Sveriges Television 2. Och då undrar vi om du visste att spelberoendet är det beroende som ökar mest i Sverige. Och att det finns kanske en genetisk förklaring till det. Det här ska vi ta upp i fråga doktorn nästa måndag. Och så ska det handla om sommarapotek, Gunilla. Ja, det kanske man kan kalla det. Vi tänkte gå igenom lite praktiskt vad man kan ha hemma i sommar för att vara förberedd om olyckan är framme eller om man behöver hjälp på annat sätt. Mm. Och så vår populära tränare Stig Larsson är tillbaka. Han har ju kikat under våren på olika arbetsplatser och hur det ser ut med hälsan och med hållningen där. Nästa vecka kommer det handla om byggjobbarna och byggarbetsplatserna. En stor och viktig yrkeskår ska alltså Stig Larsson titta närmare på nästa måndag i Fråga doktorn. Vi ses väl då, hoppas vi, eller hur? Det gör vi. Ja, det gör vi. Ha det så gott. Hej då! Kobra på onsdag sänder vi från Kiev. Om låten som blev den orangea revolutionens signaturmelodi och som nu ska representera Ukraina i schlager-EM. Om en olöst mordgåta som kastar sin skugga över den nya regeringen. Om det nya konstmuseet som håller på att byggas här i huvudstaden. Kobra, onsdag 20:30 från Kiev i Ukraina. Nej. Sport på svt.se. När du vill, hur du vill. Ja! Fotbollskväll. Sändningarna sponsras av Sportbladet, Din del och bytbil.com.
Hejsan och välkomna till fotbollskväll. Härenstam, han har jobbat med sitt världslag hela dagen. Men först det här. Nedved håller liv i italienska guldstriden. Chippen om landslagspetningen. Och fotbollskväll i Argentinas stjärnfabrik. I Italien fortsätter Zlatan-domen vara ett hett debattämne. På torsdag så bestäms domen och då får man veta om Zlatan får spela seriefinalen eller inte. Runt 5 miljoner tittare följde debatten igår kväll i Italiens största sportprogram där kritik riktades mot att striden om ligatiteln kan avgöras med hjälp av tv-kameror. Perché non è giusto che lo ripeta ancora una volta registi e televisioni possono decidere un campionato. Ma lei parla adesso così perché siete stati puniti oppure è una sua un suo giudizio da sempre, perché no, io se ci avete fatto caso è già tanto tempo che dico queste cose. Può darsi pure che le dico perché noi non abbiamo nessuna possibilità, cioè non dobbiamo raccogliere quello che ci danno, nel senso che non abbiamo televisioni, non abbiamo niente. Si può ravvisare il conflitto di interessi in questi casi? Io, sentite, non mi fate dire cose che non penso, io dico soltanto che la prova televisiva così come sta non va bene. Vad är din åsikt om tv-bildernas makt i ett sånt här beslut? Jag tycker det är okej att man använder tv-bilder för att döma i såna här situationer. Men i konsekvensens namn ska man också kunna då använda bilderna för att lindra och fria. Så jag tycker det är helt okej att man använder dem. Vad ska Zlatan få för dom då? Jag tycker han har fått ett logiskt straff. Han fick en match avstängning för han fick så många gula kort som blev avstängd en match. Efterhand så får han 2 matchers avstängning för en skallning som annars är en grov utvisning. Så hade det inte varit det här för Mijev och Milan och tv-kameror så är det en logisk straff. Vi fortsätter i Italien för imorgon spelar Milan Champions League semifinal mot holländska mästarna PSV. Och nu väntar alla på att målmaskinen ska ånga igång igen. Senast ukrainaren Shevchenko gjorde mål i Serie A var den 6 februari. Mot Parma i vitt i helgens ligamatch låg han bakom det mesta i offensiv väg, men något mål blev det inte. Det innebär att Shevchenko står kvar på sina 14 för säsongen. Milan som släppte in minst mål i serien var som vanligt stabilt bakåt och utnyttjade mestadels de chanserna man skapade. Kaká som varit i bra form på sistone både i det brasilianska landslaget och i klubblaget gjorde 1-0. Landsmannen till Kaká, Dida här målvakten, var med i uppbyggnaden till Milans 2-0. Kaká till Shevchenko. Den är osjälvisk när han hittar Gundal Thomasson. Skönt för dansken att göra mål då den har haft en tung säsong i Milan målmässigt. Milans segersiffror skrevs till 3-0 sedan Cafu avslutat målskyttet. Milan ser ut att ha prickat toppformen lagom till tisdagens Champions League-semifinal mot PSV Eindhoven där man är klar favorit. Juventus i svart och vitt utan avstängde Zlatan Ibrahimovic, utan skadade brassen Emerson, utan skadade fransmannen Trezeguet kom undan med blotta förskräckelsen mot Lazio i Rom i en mycket full match. Del Piero blev skadad efter dryga kvarten, då såg det illa ut för Juve. Och det här var inga ovanliga scener i söndagens match. Juventus skapade en del chanser i den andra halvleken, inte minst tack vare Lazios målvakt Casazza. Och den här räddningen på Nedveds skott är av modell annorlunda. Just tjecken Nedved var den som kom att avgöra det hela med sitt 6:e ligamål för säsongen. Och det var ett mycket vackert och behärskat nummer. 1-0 slutade det hela för Juventus. Skön seger inte minst beroende på att man inte besegrat Lazio i Rom på 6 år. Cercavamo di sbloccare il risultato con qualche tiro da lontano perché è stata unica maniera come riuscire a fare gol. Siamo stati premiati questa sera. Ja, jag sa förra veckan att det är hett här nere i Italien och jag kan lova er att det blev ännu hetare under den här veckan. Dels var det 2 matcher och dels mycket snack och skriverier givetvis om Zlatans avstängning.
Juventus kommer att komma in med en överklagan imorgon tisdag. Det kommer att tas beslut på torsdag, så fredag morgon så vet vi hur många matcher han kommer att få. Jag tror, mitt personliga tips är att minst en match försvinner. Och det gör att han är med mot Milan på San Siro om 2 veckor. Och han behövs. Del Piero skadade igår. Ser dock kanske inte så allvarligt ut. Men Zlatan är deras viktigaste och bästa forward där framme. Han behövs ihop med Nedved som avgjorde för